Och välkomna till en ny video. Idag ska vi åka från Grekland till Sverige. Nu ska vi in på planet. Planet. Det är 5 minuter i 5 då, och vi kommer ta taxi som kommer om 2 minuter. Då kommer när jag kommer hem, ni kommer få se lite snabb video kanske. Vi får se. Och då tänkte jag säga hej då, och vi ses i nästa vlogg.